som är inne i alla fall i den svängen. Då får jag reda på att det går spöklo, va? Som ligger på den andra färsen, med Mika Karlsson på en tredje, Jan Ingesson på en fjärde. Och just Rute, Luka Kretlund på en femte på en sjätte plats. Han Aspman, Robert Aspman. Ja. Som man åker med. Vi är på en tredje plats. Har ni ingen som på en jäde? Ja, det här är det. Hallå. Sen har vi Luka Kullen på en femte och kanske är Robert Aspman. Det är bara målsen är kvar, så då har vi Stavås, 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 Stavås,